Sugar 3 eller 16, vad är hälften av 0,1? Och ja, då kan vi titta på A först. 0,1 kan vi omvandla den till en tiondel. Så har vi en tiondel. Hälften av den, så vill du antingen ni dividerar det med 2, så blir det så här. En tiondel multiplicerar med, det finns osynlig 1 där, så jag vill multiplicera med en halv, så en tjugondel. Eller 0,05. Det kan ni göra också. Det går bra. B. 2 sjättedelar multiplicerar med. Jag ska göra som jag har gjort här nu då. Multiplicerar med en halv istället. Så har jag den och den. Det blir 1. Så har jag bara en sjättedel. Förstod ni inte den vad jag gjorde? Så ni kan också multiplicera. 2 multiplicerar med 1 är 2. Och sen 12 delar. 6 multiplicerar med 2 är 12. Och sen förkortar ni med 2. Så har ni en sjättedel. Det får ni välja vad ni tycker att det är enklaste för er. Och sen vi har C. 3 fjärdedelar. Multiplicerar med. Som vi har sagt redan. Det ska vara en halv. Multiplicerar med en halv. Så har vi 3 åttondelar.